Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag vet inte om ni märker någonting nytt, men jag har faktiskt ett nytt objektiv till kameran. Och jag har inte testat det innan, så detta blir första gången jag inte använder det. För jag har ju testat och se hur det ser ut lite, men jag har liksom inte spelat in med det. Så det här blir första vloggen med det här nya objektivet. Och jag hoppas att det här ska bli mycket bättre. Det är lite mer vidvinkel, inte jättemycket, men ändå lite mer jämfört med innan. Och det är allmänt lite bättre än vad jag har använt innan. Jag behöver sätta i mina linser så att jag ser någonting. Alltså jag gjorde det dummaste. Jag borstade tänderna och glömde bort att jag hade en kopp kaffe här som jag hade tänkt dricka. Så nu kommer det här ju smaka skit. Tandkrämssmak. Så tanken idag är att jag ska baka. Så ja, det blir lite olika julkakor och godisar. Jag har ju bakat lite själv. Och det har ni ju sett på min kanal. Då gjorde jag ju lite växtbaserade julkakor och julgodis. Denna gången blev det inte helt växtbaserat. Alltså jag vaknade även tidigt idag. Alltså igår var tanken att jag skulle gå upp typ vid 11. För att jag har jobbat natt den här veckan. Men jag vet inte riktigt så jag tänkte, för att då hade jag bara sovit i typ 3 timmar. Så Sebbe försökte väcka mig innan han skulle gå till jobbet. Jag bara, nej, slå mig va. Jag behöver sova. Jag sov till 4:30. Men jag var faktiskt jättetrött, för att jag har inte sovit så himla länge på hela veckan, utan jag har vaknat ganska tidigt. Så jag har inte fått så många timmar sömn, så jag var verkligen jättetrött liksom i fredags. Så det är inte så konstigt att jag sov så himla länge. Och sen så lyckades jag ändå somna tidigt igår då, på fredagen. Jag tog en sömntablett och sen så har jag sovit jävligt gott i natt. Så jag vaknade liksom vid lite innan 9 idag. Jag ska inte säga att jag är fett nöjd med mitt hår, för att det är jag inte, för mitt hår är jätteojämnt, för att en frisör klippte det sjukt ojämnt. Men jag ska klippa håret igen. Det är bara det att jag vill inte ha kort hår, och jag kommer få klippa en bit på längden om jag ska klippa. Så vi väntar tills det har växt ut lite, så att det liksom inte märks så mycket. Men jag gjorde slingor själv hemma här framme i luggen. Jag gjorde folieslingor. Och alltså vilken skillnad det blev. Det ser så himla mycket bättre ut så här. Så jag är jättenöjd. Och det, alltså håret fick ett lite mer fräschare lyft bara genom att göra några små slingor här framme i luggen. Så jag är jättenöjd. Och jag ska fortsätta göra slingor liksom i hela håret lite i etapper, för att det tar väldigt lång tid att göra det själv. Nu måste jag städa köket så att vi faktiskt kan baka här, för just nu ser det ut som ett bombnedslag. Nu ser det lite bättre ut här i köket. Jag funderar på att äta lite. För jag hade nog behövt trycka i mig lite lunch. Men vet fan vad jag ska äta, för vi har typ ingenting hemma. För vi har inte handlat någonting. Just det, jag har inte visat er de nya julgrejerna. Jag sa ju att jag kanske skulle köpa några smågrejer till. Och det har jag gjort. Jag har köpt en smågrej till. Och sen så har jag fått
en julgran som jag också har satt upp. Så jag tänkte att jag ska visa er hur det blev. För det är bara två små detaljer, men jag tyckte det liksom så här knöt ihop allting fint. Nu ligger här en massa bakgrejer på bordet, men det får ni tänka bort. Men här i fönstret i alla fall så fick jag en sån här liten gran. Så den har jag satt där. Jag tycker den passar väldigt fint in där. Och sen så är det även plats för Siri att kunna ligga i fönsterkarmen. För det tycker hon om att göra. Det är därför jag inte brukar ha någonting i det fönstret. För att det är liksom hennes plats. Och så har vi då soffan och allting. Och det nya är då i den här vasen. En sån här pinne med röda bär. Som jag köpte på Rusta. Tyckte det blev väldigt fint tillsammans med det andra. Det är lite så här rött lite överallt som kommer lite här och var. Julbaket klart och alla har åkt hem. Vi gjorde lite pepparkakor, lussekatter, någon cola och nu kom jag på att vi gjorde Rocky Road också och det fick ingen annan av. Så jag har hela Rocky Roaden. Jag ska kolla lite Walking Dead och äta en lussekatt. Kolla så söt. Hon har pappa la så här på min axel. Så himla gullig. Men nu ser man. Nu har min kära sambo kommit hem. Ja. Har du haft en bra dag på jobbet? Ja, det har jag faktiskt. Jättebra. Nu ska vi göra lite nattmat. Natt? Jag kan ju bli själv. Ska jag sova. Men imorgon så ska vi faktiskt pyssla lite. Så det ska bli jättekul. Jag känner mig väldigt grå och livlös. Jag har tvättat ansiktet så jag tänkte att jag skulle använda en av mina absoluta favorit ansiktsmasker. Det är MAS Treatment. En Zoom Peel. Denna ska bara sitta på huden i en minut. Så det går jättesnabbt att göra den. Och det är en exfolierande mask. Så typ en gång i veckan är väl lagom att använda den. Jag är ganska försiktig med produkter med liksom aktiva ingredienser. För att jag är ganska känslig hy. Men jag tycker att den här gör så himla mycket för huden. Den liksom verkligen tar bort den här hinnan av typ så här död hud som man ibland kan ha. Och särskilt nu på vintern när huden blir mycket, mycket torrare. Och när man har tvättat av den, alltså jag tycker huden får sånt himla fint glow. Det är verkligen, alltså en mirakelprodukt. Jag tycker heller inte den irriterar min känsliga hy och den svider heller inte på huden. Och det är verkligen ett jättestort plus. För vem fan vill använda en ansiktsmask som svider och bränner. Det är inte nice. Liksom kolla. Vilket fint glow det blir. Och då har jag inte ens, alltså jag har inte lagt på någon annan produkt.
utan jag har bara tvättat ansiktet. Jag var på ICA en snabbis för jag behövde köpa lite grejer. Vi har inte månadshandlat än. Så, alltså vi har typ ingen mat hemma, så då blir det liksom så att man får springa till ICA typ hela tiden och småhandla saker. Det är verkligen skitstörigt. Men så är det, vi ska månadshandla, det är bara det. Jag har skrivit vad vi ska ha för mat och sånt här, men vi har bara inte handlat än. När det här hände med att de gick ut med nya restriktioner i Skåne, så är det typ så här 2 veckors väntetid att få sina saker från Maxi. Så det tar ju från att man har lagt sin beställning, så tar det typ skitlång tid innan man kan hämta ut det. Jag köpte salt för att vi behöver salt till pysslet som vi ska göra idag. Jag är så taggad. Jag har velat göra det här så himla länge, så idag ska vi äntligen pyssla ihop någonting roligt. Jag köpte fryst mango, det var 2 för 34. Och jag tänkte att jag skulle göra smoothies. Bananer. Jag köpte yoghurt till smoothie. Och sen så köpte jag kvarg till jobbet. Så det jag har tänkt göra, det är stjärnor i saltporslinsdeg. Det ska tydligen vara skitlätt att göra. Det är bara salt, mjöl och vatten. Och sen så ska det in i ugnen typ 3-6 timmar. Och sen så har man typ porslinsgrejer. Och man kan göra precis vad man vill. Man kan bygga gubbar, alltså vad som helst. Jag ska använda en sån här liten kakform som jag har till pepparkakor. Och så ska jag göra massa såna här stjärnor. Och så ska jag göra lite hål i dem. Och så ska jag göra några som typ blir, som man kan hänga i julgranen och sånt här. Och sen ska jag göra några som hänger på en girlang typ. Och så har jag tänkt att jag ska göra några till mig själv. Och sen så ska jag göra några som jag ska ge bort i julklapp. Så vi börjar med att göra degen. Vi ska ha 3 deciliter salt. Och 3 deciliter vetemjöl. Nej. Selma, varför pillar du i mjölet? Nu kommer vi ha mjöl i hela huset. Buse. Vad är det för buse? Vad är det för buse? Va? Vad är det för bus? Alltså. Är du galen? Kom hit då. Hon är jättebusig. Något sånt här. Jag tror det blir bra. Nu så tänkte jag faktiskt göra lite lunch. Och jag tänkte göra typ någon julsmoothie. Så jag tar en banan och lite mango. Och så häller jag i, oj, lite av yoghurten. Nu har vi yoghurt överallt. Och så ska vi prova denna pepparkakskrydda. Jag vet inte hur mycket jag ska i. Så mixar vi ihop detta.
Nej, är den sönder? Alltså jag orkar inte, mixern är sönder. Varför har jag inte slängt den? Här har vi den färdiga produkten. Det blir väldigt sött. Men det får gå. Jag är typ i en liten svacka. När det kommer till YouTube. Alltså jag är väldigt omotiverad. Om man säger så. För att men typ min statistik ser inte särskilt bra ut. Och de senaste veckorna så har jag lagt ner jättemycket tid på att filma och redigera. Och typ mina videos har typ inte fått några visningar. Alltså det känns tråkigt. För att det är tråkigt när man liksom lägger ner mycket tid. Och så blir det inte bra. Och det känns ju liksom som ett misslyckande för mig. Och det känns som att jag har lagt ner jättemycket onödig tid i onödan. Och jag hade kunnat göra annat liksom. Så det känns liksom bara som ett jättestort misslyckande allting. Jag tror att jag ska tänka om inför nästa år. Och det kommer nog bli lite annorlunda på min kanal. Det kanske blir så att jag inte uppdaterar lika ofta som jag gör nu. För jag vill liksom heller inte... Alltså jag vill inte lägga ut en vlogg för sakens skull liksom. Utan jag vill ju att det ska vara något kul innehåll i vloggen. Att det ska vara någonting intressant. Att man kanske lär sig någonting. Jag har inte helt så här bestämt mig vad jag har tänkt inför nästa år. Jag håller på att klura på det just nu. Men det kommer bli lite annorlunda. Och det kanske blir så att det inte blir lika ofta jag uppdaterar. Jag har äntligen fått tillbaka min kreativitet som har varit borta i typ 3 år. Eller längre egentligen. Det är inte så här att jag har brist på idéer. Utan jag har hur mycket idéer som helst och hur mycket saker som helst som jag skulle vilja göra. Men... jag har inte så mycket tid som ni säkert kan förstå. Som ni vet så jobbar jag heltid. Och att liksom göra saker i veckorna när jag jobbar. Alltså det funkar inte. Jag orkar inte. Jag är ganska slut när jag har jobbat. Som alla andra människor är när de har jobbat. Man blir trött och då komma hem och starta upp ett helt projekt med massa grejer som... som tar minst 8 timmar till. Alltså det är inte tillräckligt många timmar på dygnet. För att jag ska kunna... oj förlåt. Jag råkar sparka till Siri. Det är inte tillräckligt många timmar på dygnet för att jag ska kunna hinna med. Allting som jag skulle vilja hinna med. Och det är liksom så det får vara. Men jag har ju mina helger. Så det är liksom då jag får... får göra allting jag vill göra. Och sen så känner jag också att... det är mycket jag vill göra. Men så gör jag inte det för att jag känner att men jag måste filma det för det måste vara med i en video. Och då blir det lite så här, alltså jobbigt. Varför kan den ungen hålla käften? Jag känner lite att det är typ så här jättemycket saker som jag typ skiter i att göra för att jag känner att jag vill filma det. Men det blir så tråkigt för att det hade blivit bättre om jag hade gjort det direkt. Och inte tänka att jag ska filma det. Alltid. För jag vet inte, det blir mycket så här. Alltså, jag tror nog att folk som också typ vloggar och delar med sig av sitt liv på sociala medier. Ibland kan det bli så här att man lever inte livet själv. Utan man lever sitt liv för att spela in material. Och det vill jag inte riktigt göra. Alltså jag vill känna att mina hobbies är någonting som jag gör för att jag tycker det är kul. Inte för att jag ska spela in en video. Men det är ju liksom mina personliga problem. Det får jag ta tag i själv. Det är ju bara att jag måste släppa det här med att allting måste vara med på film. Jag kan sätta mig ner och göra någonting utan att jag filmar det. Det är inte hela världen liksom. Men det är lite svårt att komma ur det tänket. För alltså jag har ändå hållit på med min YouTube-kanal sedan jag var typ 14. Och det är många år. 15, 16, 17. Alltså det är 8 år typ. Som jag liksom så här har hela tiden haft i baktanke att det jag gör
vecka blir något. Ja, alltså jag känner också att jag lägger alldeles för stor press på mig själv med hur mycket jag ska hinna med och hur mycket jag ska lägga upp. Och först så tänkte jag bara, men jag ska satsa nästa år, lägga upp 2 videos i veckan. Men sen samtidigt, det är som Sebbe säger, han bara, alltså var ska du få tiden ifrån? Han säger alltid det, alltså du är sämst på att planera. Inte att jag är dålig på att planera, för jag är jävligt bra på att planera in saker. Men sen är jag jättedålig på att följa upp det, för att jag har lagt, alltså jag planerar så mycket och det är inte möjligt att lyckas med så mycket på så kort tid som jag har. Så jag måste liksom inse det, att jag har inte liksom 40 timmar i veckan att lägga på saker som jag vill spela in och här, utan jag har några timmar 2 gånger i veckan ungefär. Och på de timmarna så kan man inte lyckas med allt det här som jag vill i mitt huvud. Och sen liksom också för mig själv, för det är jättetråkigt att sitta och redigera en vlogg som typ inte innehåller någonting. Där jag typ bara sitter och pratar för att försöka typ fylla ut tiden. Och jag typ inte gör någonting. Och jag har typ gjort samma sak i den här vloggen som jag gjort i de 4 senaste vloggarna innan. Alltså det blev väldigt tråkigt för mig också. Särskilt nu när jag liksom har börjat må bättre. Och känner att jag liksom har fått tillbaka min kreativitet. Så är det extremt frustrerande att sitta och redigera en vlogg som inte alls, alltså typ är estetiskt fin. Eller som är dåligt filmad. Eller ja, alltså som jag typ inte kan göra någonting kreativt med. Det är jättefrustrerande att sitta och redigera en sån vlogg, tycker jag just nu. Det är liksom, det är bara jobbigt och det är tråkigt. Och det är liksom, varför ska jag sitta i flera timmar och göra någonting som jag tycker är tråkigt på min fritid? Lite så, alltså jag får liksom inse att det här inte är någonting som, jag måste inte lägga upp en video i veckan. För egentligen spelar det inte så stor roll, för att det här är inte mitt jobb. Liksom, jag gör det här på min fritid och jag gör det för att jag ska tycka det är kul. Och då kan jag liksom inte sitta och hålla på med grejer som jag egentligen tycker är tråkigt. Det är ju roligare för er också att titta på vloggar som jag faktiskt har lagt ner tid i. Och som jag kommer aldrig någonsin bli 100% nöjd med någonting. Men någonting som jag ändå känner att, men det här har jag lagt ner tid i, jag tycker om det jag har skapat. Det är ju roligare för er att titta på sånt också, än att jag bara lägger upp massa halvdana vloggar som är tråkiga och det händer ingenting och bla bla bla. Jag säger liksom inte så här att man måste göra 1000 saker i en vlogg för att det ska bli kul. Men jag tycker ändå att det får vara något form av innehåll. Det är tråkigt med en hel vlogg när jag sitter så här i soffan och bara pratar om saker som inte spelar någon roll. Jag vill ändå liksom fylla mina videos med någonting. Och jag vill få in liksom mina intresse i vloggar. För jag liksom känner, alltså de senaste åren så har jag liksom, alltså jag har inte tyckt någonting är kul. Alltså allting som jag har gjort har jag bara tyckt var skittråkigt. Jag har försökt göra saker som jag förr har tyckt var roligt. Men jag har liksom inte funnit något intresse eller någon lycka i att göra någonting. Utan allting har bara varit skittråkigt. Och det har varit skitsamma. Och det, liksom, det har inte spelat någon roll om jag liksom har sovit i typ 3 dagar. Eller om jag har gjort någonting. För att ingenting har gett mig lycka liksom. Och nu känner jag liksom att nu mår jag, alltså så bra som jag mår just nu har jag inte gjort på flera år. Jag känner liksom att jag börjar få tillbaks, alltså lusten till att göra saker. Och då är det jättetråkigt att göra material som är, ja men tråkigt. Alltså typ bara en sån här liten grej som att jag typ alltså visar något recept i en vlogg eller så här, tycker jag är ju 1000 gånger bättre än att jag alltså att ni får se mig typ vika tvätt i 10 minuter. Lite såna grejer, även fast så här vardagsgrejer kan vara intressant att se, så tror jag inte att det är så många som uppskattar att jag typ filmar
10 minuter innan jag ska gå till jobbet. Och så säger jag bara, nu går jag till jobbet. Och så är jag borta i flera timmar och sen kommer tillbaka. Och bara är skittrött och har ingen energi. Och egentligen inte vill filma. Då tror jag nog att man uppskattar mer att jag har filmat någonting som jag tycker är kul att göra. Och att jag verkligen har lagt ner min tid på att filma. Och försöka skapa någonting som jag tycker är fint. Och som liksom är värdefullt. Och som kanske innehåller tips på någonting som kan vara värdefullt för någon annan. Och just väldigt mycket också för mig själv att jag, alltså jag vill inte känna att det är tråkigt att sätta mig och redigera en vlogg. Jag vill liksom känna att jag är taggad och bara äntligen ska jag få lov att sätta mig och redigera den här vloggen. Äntligen ska jag få göra någonting kreativt av den här videon liksom. Jag ska inte känna att bara, åh, inte nu. För så har jag känt lite med de senaste videorna jag har spelat in. Jag har flera videor som jag har spelat in nu. Som bara ligger på minneskortet. Som jag inte ens har importerat. För att jag är så jävla otaggad på dem. Och jag vill inte sätta mig och redigera dem. För att alltså, jag bara, alltså det är så tråkigt. Jag hoppas ni förstår. Men som ni kanske fattar så blir det lite annorlunda tror jag. Kommande år. Jag fick precis hem maten jag har beställt. Nu har jag plockat ut stjärnorna och de får stå här och svalna lite. Efter de har svalnat så ska vi fixa färdigt dem. Sätta lite snör i dem och så att de är helt klara. Och sätta dem åt sidan lite. Jag kommer använda ett sånt här snöre som man egentligen ska binda upp blommor med och sånt. Jag ska bara testa här med en. Det var lagom typ så. Så klipper vi. Så använder jag det här snöret för att bara mäta ut hur långt jag ska klippa alla bitar. För att göra dekorationen så bara jag trär i denna så här och så gör jag en knut. Så har vi en färdig julgransdekoration. Så till girlangen så kommer vi behöva ett litet längre snöre. Så jag trär på och så lämnar jag en bit här så att jag liksom har någonting som jag kan, ja men, hänga upp den i. Och så gör jag en knut här bara. Så. Så att den liksom inte åker iväg. Så ska jag bestämma ungefär hur lång den här girlangen ska vara. Typ så här. Och så gör jag då en knut framför den också. Så att den liksom sitter fast. Som ni kan se här. Att det är två knutar på varje sida liksom. Vi måste göra en knut först. Så typ här. Och nu trär vi på stjärnan. Och så gör vi ännu en knut framför denna. Och så är det bara till att fortsätta så beroende på hur många man vill ha. Så, nu har jag gjort massa
julgransdekorationer och den här lilla girlangen. Och jag valde liksom att hänga den så att den hänger neråt. Men man kan självklart göra så att man kanske hänger den över en dörr eller över en vägg. Det är liksom fantasin sätter bara gränser. Nu håller Siri på att riva ner den här. Den kommer inte kunna hänga där. Vad gör du? Nej! Nej, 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 nej. Ja, den kommer inte kunna vara där. Men det här får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då!